välkomna till den här vloggen. Alltså jag har så ont i kroppen. Jag betsade ju alla de här skåpen igår och det känns, om man säger så, alltså det känns som att alltså mina muskler och hela armarna liksom är spända. Jag har ont i hela nacken och i ryggen. Jag tycker om att sova med handen så här, eller armen under kudden. Jag har inte kunnat göra det för jag har haft ont i armarna. Jag känner mig så jävla stel och det gör så jävla ont. Jag sov lite längre idag för att, alltså igår när vi skulle gå och lägga oss, det var så varmt. Alltså, när klockan var typ 12. Så var det fortfarande 20 grader ute. Det gick liksom inte att få det svalt. Vi hade fläkten på högsta effekt. Det var fortfarande jättevarmt. Alltså jag klarar inte av att somna när det är så varmt. Så jag låg vaken ganska länge. Och sen så, vi har en sån här jättestor, typ sån här stor kylklamp. Jag sov med den. Låg och kramade den. Så till slut har jag ju somnat, men jag satte alarmet på senare för att jag visste att jag skulle ha svårt att somna. Jag ville ändå sova i alla fall 8 timmar. Ja, det har jag nog inte gjort, men ville försöka i alla fall. Jagar du svansen? Ja. Jag tar svans, en jävla svans. Det är en jävla svans, det är det. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Där är den, ja. Ta den, ta den. Mitt största problem just nu är att jag inte äger några svala kläder, så jag har fått ta på mig pyjamas. För det är det enda som liksom jag har som typ är shorts. Alltså, jag orkar knappt hålla upp kameran så inte jag har mina stackars armar. Jag ska byta lakan. Vi har för fan samma bil. Vad är det för min Volvo? Fan ska jag veta det? Hej Siri. Hej. Jo. Får jag lov att klappa dig? Hej. Jag kliar här under. Har du mysigt? Ja. Jag ska faktiskt ta och rensa vårt kylskåp för att imorgon så ska vi handla. Och vi ska handla ganska mycket. Och jag tänker att då är det bäst om kylskåpet är utrensat och där är plats och lite organiserat så att vi bara kan sätta in allting imorgon. Så, nu är här städat och mer organiserat och här är massa plats till att fylla på med maten. Jag pratade om detta i förra vloggen att bananerna blir så där efter att jag har lagt in dem bara natt. Väldigt frustrerande. Sen har vi jättemycket energidricka som ingen kommer dricka. Så jag funderar på att typ hälla ut det. Och panta bokarna bara. För alltså de är verkligen riktigt jävla äckliga. Och jag drack dem bara när jag
jobba natt. Annars dricker jag inte energidricka. Nu är det dags att ta oss an disken. Jag har plockat undan allt från bordet, här stod ju, alltså, allt det som står här stod ju typ på bordet. Alltså detta är så, alltså hemskt att titta på. Den här äckliga jävla hyllan, där bara står massa skit och allt det här. Men det är ju där jag ska ha ett skåp sen, där allt detta ska i. Den där ska jag flytta in på toaletten. Det var inte riktigt meningen att den här vloggen skulle bli en städvlogg. Men jag kände bara för att fixa i köket så att det var rent. Alltså det är så varmt. Jag kollade precis väderappen. Det står att det känns som 31 och det är 29 grader. Alltså det rinner svett på mig på ställen där det inte ska rinna svett. Får man lov att säga att man längtar till hösten? Ja, inte ens hösten för det är ju typ varmt. Till november. Så vintern då. Jag längtar så himla mycket tills jag ska fixa här i köket. För jag har ganska stora planer. Alltså som ni kan se på köket. Jag tycker inte det här ser jättetrevligt ut. Och typ, alltså det ser ju så skitigt ut. För att alla lådor liksom är, ni ser, alltså de är sönder. Alltså, ja, ni ser. Så ser det skitigt ut även fast den liksom är städat just för att det vita har försvunnit. Jag vet inte riktigt. Jag tror jag ska göra så att jag ska typ spackla på sidorna. Och sen måla lådorna och luckorna. Jag tror det typ blir bäst. Och sen så ska jag måla över det där. Och alla de där. För det får också köket att se väldigt gammalt ut. Och sen spraymåla handtagen. Här har jag tänkt sätta dekorplast på den här delen. Typ något mörkbrunt trä tror jag. Eller typ svart marmor. Jag vet inte riktigt. Sen så ska jag måla alla väggarna med en väldigt rolig grej som jag håller hemlig än så länge. Sen hela vägen därifrån, hela väggen så, och sen ut på denna väggen ska jag sätta upp en hylla där jag kan ha lite växter och prydnadsgrejer och sånt. Sen då ett skåp under till där som ska hålla alla de här skitgrejerna. Och bordet, jag ska fälla in ena bordsdelen så att vi bara har så att man kan sitta två. Så blir det lite mer utrymme i hela köket liksom. Lite sådana små grejer för att få det att se lite trevligare ut. Och lite mer uppfräschat. Det är ju liksom inte så jättetrevligt att ha ett kök som är sönder. Det ska släppas ett nytt Sims. Ett nytt expansion, jag pratar inte med dig. Ett nytt expansionspaket. När ni ser detta kanske det till och med redan är släppt. Jag vet inte, jag har inte så bra koll på datum. Och jag är så taggad. Så jag, det enda jag gör om dagarna är typ att se på YouTube-videos. När folk
som har fått förhandsvisningen på det, spelar och pratar om det. Så här är det typ med varenda expansionspaket och så köper jag det och spelar det typ 2 gånger så är det inte kul, men ja. Men jag har faktiskt spelat mycket Sims på senaste för jag har liksom haft tiden. Och då har jag faktiskt haft roligt. Och ändå spelat typ 3-4 timmar i sträck. Det är ändå mycket för vad jag. Sen man ligger alltid här på någon, men jag pratar inte med. Antingen på nå, där nere är ju en sån här mjuk, så där vill hon inte riktigt ligga med. Annars ligger hon där eller där. Alltid när jag sitter vid datorn. Alltså inte vad det är som händer, men alltså du har spelat det här spelet i typ 5 år och du vet inte vad gubbarna heter. När jag spelar Sims så kollar jag alltid på någonting på mobilen. De senaste veckorna har jag sett 4 säsonger av American Horror Story. Så jag har sett de säsongerna som jag liksom tycker är bra. Jag tänkte inte säga dem annars. Men just nu så håller jag på och ser den senaste säsongen av Atypical. Så det är det som får vara på mobilen nu när jag spelar. Så här är min familj som jag spelar nu. Hon har redan uppnått alltså så här, alla nivåer av en sån här grej. Att hon skulle vara konstnär. Nu så håller hon på att bli författare. Sen så gifte hon sig med någon snubbe. Som det var lite skumt med. Och sen fick jag reda på det skumma. Det är att han är en fucking alien. Men han är läkare. Jag bryr mig inte så jättemycket om honom. För att han är ganska tråkig. Men han vill bli så här frilansbotaniker, tror jag det heter. Så han har en liten odling här ute. Och sen har de ganska nyligen fått ett barn. Som också är en alien. Den sitter där. Och hon är också kändis. Det är därför hon flyttar. Och så bor de i det här lilla tiny house. Lite tiny house. Ja. Så spännande är denna familjen. Det ringde precis på dörren. Och jag hade fått posten. Den här stod utanför. Jag ska visa vad jag har köpt. Jag är så taggad. Jag har nämligen beställt lite hudvård. För ganska snart så kommer typ allting jag använder ta slut. Jag har bara jättelite kvar av allting. Och jag ska ju börja studera. Så jag beställde lite budgetprodukter som jag ska testa ut och använda. Så som ni kan se så har jag beställt en massa grejer från The Ordinary. Men här är i alla fall alla The Ordinary produkter. Det jag försöker fokusera på i min hudvård just nu, det är att lite mildare exfoliering och kanske en gång i veckan en lite starkare exfoliering. Jag vill jobba på att minska pigmentfläckar från liksom ärr och gör lite så här mörk runt munnen och så. Och sen även stärka min hudbarriär. 2 av grejerna som jag har testat innan, det är AHA 30% BHA 2% Peeling Solution. Det här är ju den här blodmasken och den använder jag ju mycket på kroppen. Så det var därför jag köpte den och sen även kanske en gång i månaden använda den i ansiktet, för jag kan inte använda den ofta så för att min hud blir lite irriterad om jag använder den här för ofta, för den här är stark. Sen en annan produkt som jag också använder just nu, inte just nu för nu har jag precis gjort microneedling och då använder jag inga aktiva ingredienser, men det är retinoid 5% i skvalan. Eftersom jag försöker så här fejda lite akneär och sånt så är retinol bra att använda och det även i förebyggande syfte för rynkor i framtiden. Men jag tycker om den här mycket för just för att den är i skvalan och skvalan är väldigt återfuktande. Sen har vi 3 helt nya grejer som jag inte har testat innan och det ena är Alpha Arbutin 2% plus HA. Jag har testat Alpha Arbutin från The Inkelist. Och den är snart slut, det var därför jag köpte denna. Men
Jag vet inte riktigt vad jag tyckte om den. Så denna gången tänkte jag testa den här från The Ordinary. Och det är då 2% ren alfa arbutin. Och det hjälper till att jobba på pigmentfläckar och så här. Och sen är det även hyaluronsyra i. Så jag tänkte det var bra att kombinera de här istället för att ha en hyaluronsyra serum och sen en alfa arbutin som jag har haft innan. Så är liksom båda två här i. Sen så har vi amino acids plus B5. Det är då med 17% amino acids och 5% vitamin B5. Och det är då denna som jobbar på hudbarriären. Och sen så har vi lactic acid 10% plus HA. Och lactic acid är ju en form av exfoliering. Och så är det då hyaluronsyra i. Jag känner att jag behöver någonting väldigt milt exfolierande. För att min hud är ganska känslig. Så jag har aldrig testat lactic acid innan. Men det är en av de mest skonsamma, milda exfolieringarna som finns. Så jag tänkte att jag ska... Alltså jag har ett katt hår i ögat. Så jag tänkte att jag ska testa den här. Sen så kommer jag kombinera det här med andra hudvårdsprodukter som jag också har. Som min rengöring är ju inte från The Ordinary. Och sen så en annan exfoliering som jag också använder är den här BHA från Paula's Choice. Så jag kör den en gång i veckan och sen en gång i veckan denna. Jag tror att det blir bra. Men jag behöver vänta lite för just nu så... Håller ju min hud på att läka från microneedling. Men jag är faktiskt väldigt taggad på att testa de här produkterna. Och som sagt, några av dem har jag redan testat innan och tycker om väldigt mycket. Jag tycker The Ordinary's produkter är bra. Just för att man kan så här välja ut vilka ingredienser man vill ha och vad man behöver jobba på sin hud. Men med det sagt så behöver man ju ta reda på information om... Vilka produkter som funkar med vilka man inte ska kombinera. För till exempel gå in med den här blodmasken typ varenda dag. Och sen efter man har använt den lägga på den här lactic acid och sen kanske retinol på det. Alltså din hud kommer ramla av. Så jag kommer ju självklart inte... Alltså kombinera alla dessa produkterna på en gång. Jag har nämligen tänkt så här att jag... En gång i månaden ska jag göra en skönhetsrelaterad video. Och i den videon så kan det liksom bara... Jag visar min huvudvårdsrutin eller jag visar mina favoriter just nu. Eller att jag visar hur jag sminkar mig eller... Ja, någonting skönhetsrelaterat. Kanske någonting med mitt hår eller så här. Och så ska jag göra en sån video en gång i månaden. Så får ni en sån video utöver vloggarna. För att jag vet att alla som följer mig här inte tycker om skönhet. Så för er som är intresserade av det så kommer det finnas en video i månaden som är helt skönhetsrelaterad. Min första sån video kanske kan bli typ min hudvårdsrutin. Men det var det jag hade köpt på Kix i alla fall. Jag är så himla taggad. Alltså jag älskar verkligen förpackningarna på Ordinary's produkter. Alltså de är verkligen, de är så simpla. Men alltså de är så fina. Alltså de här kan man ju liksom ha så här framståendes. För att de är så fina. Då kan man lätt slå sönder dem eftersom det är glas. Vilken fin frisyr. Jag har övervägt att cykla till stranden och bada. Men jag har ju gjort microneedling. Och jag vill inte ta risken att få... Alltså smutsigt havsvatten på huden. Och att det skulle göra någonting. Så jag skiter i. Det är så varmt. Jag har legat i någon timme nu i sängen och jag tog en värktablett för ett tag sedan. För alltså jag har så ont. Men nu så tänkte jag i alla fall ta ett litet tag här inne i badrummet. Organisera lite och städa lite snabbt. There's a new day that will come up.
wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow, and the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you this. If you try to get some sleep, if you give up the fight, if only just det som rinner i mitt ansikte. Det är fucking svett. Alltså fattar ni hur varmt det är här inne? Alltså det, jag är helt dyngsur. Alltså det bara rinner. Alltså det är så varmt. Det går inte att göra någonting. Alltså så fort man bara rör sig så bara... Jag är så fucking svettig, det är helt sjukt. Nu har jag faktiskt tänkt göra den här bananpajen som jag har snackat en massa om. Alltså klockan är snart 9 och det är fortfarande lika varmt som det var typ mitt på dagen. Alarmet. Pajen ska vara klar. Den ska bara få svalna lite. Under tiden som den gör det så tänker jag att jag ska springa ner med de här flyttlådorna. Vilken sida vill du ha den på? Det blir svårt. Eller vi kan få pausen. Hur går det? Den blev att den här måste servera vi var förra veckan. Okej. Okay. Så det är rätt bra. Det här var första dagen när vi röjde dem med. Ja. Du får säga till om det var gott eller inte sen. Ja. Ska vi testa? Ha! Varmt. Det smakar typ precis som friterad banan. Det var gott. Alltså mitt hår känns så himla äckligt. Alltså det är verkligen så här. Det är liksom inte så här jättefettigt, men det liksom är. Det bara stannar där det är och är jättehårt. Jag sa ju det
i en annan vlogg att jag verkligen hatar det där torrschampot. Och egentligen så hade jag inte behövt tvätta håret idag. För det ser inte fettigt ut. Men eftersom det känns så himla äckligt så måste jag tvätta håret, för jag klarar inte av en till dag med den här känslan. Jag tyckte faktiskt det var väldigt äckligt att jag har rent här i badrummet, för jag hade inte tyckt det var äckligt om det var så att vi hade bott här länge och det var vår skit som liksom var på duschen och i avloppet. Men det såg liksom ut så när vi flyttade in här, så det är alltså inte vårt skit. Det är inte våra döda hudceller, det är inte vårt hår. Och då tycker jag det är väldigt äckligt att städa det. Jag har ju den här mörka utväxten, men det som är jobbigt det är att den är längre på den här sidan än på den här. Och det är lite så, det kommer typ se konstigt ut om man klipper håret hit och där är den här lilla ljusa biten. Det kommer ju se jättekonstigt ut. Men sen samtidigt att klippa liksom håret hit tycker jag ju är alldeles för kort. Så jag vet inte helt hur jag... Där kanske. Jag ska slänga mig... Jag ska slänga mig in i duschen bara. Jag ska duscha. Jag tar en riktigt kall dusch. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här vloggen. Glöm inte att prenumerera på min kanal, så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!